Hallå, hallå, hör ni mig? Ja, det hördes bra. Ja, då får jag tacka för förtroendet att leda den här avslutande debatten på temat hur kan vi säkra kompetensförsörjningen för Västerbotten i framtiden, eller enklare uttryckt, hur kan vi få folk att vilja bo och jobba här? Och jag tänkte vi har ganska ont om tid, så vi kör direkt en inledningsrunda där ni får ge era bästa svar på den här grundläggande frågan. Mattias, du får börja. Nej, men alltså, det handlar väl väldigt mycket, tycker jag, på att ta fasta på det som har varit temat här, att vi har ju egentligen lösningen. Vi har ju kompetensen i länet i väldigt hög utsträckning. Och det jag tror vi behöver göra är att bli bättre på att ge få människor att dels flytta men också att vidareutbilda sig. Mm. Lennart, Vänsterpartiet, ska du, här var Centerpartiet, Vänsterpartiet. Ja, och en del tror att jag slutar som Vänsterpartist bara för att jag slutar med en förtroendeuppdrag. Men jag har ett uppdrag att Region Västerbotten, och då passar det kanske lite dåligt att både vara förtroendevald och ha ett uppdrag. Jag säger insikt och folk. Alltså insikt hos beslutsfattare, hos företag, hos fackliga organisationer om behovet av kompetens. Och folk, det behöver alltså kunna ta emot våra nya västerbottningar på ett mycket bättre sätt. Vi behöver kunna hantera våra ungdomar, och vi måste också kunna jobba med våra attityder. Anders, Kristdemokraterna. Man ska vara stolt som inlandsbo, det är oerhört viktigt, och det är den signalen vi ska förmedla vidare. Vi måste fortsätta göra det lättare och mindre kostsamt att bedriva företag i inlandet. Alltså fortsätta med att sänka skatter, inte höja dem. Vi behöver se till att de som finns i inlandet har en chans att kompetens stärka sig, spetskompetens, få universitetet att fixa utbildningar som kan passa till det och hantera det på halvfart och så vidare. Paketera dem så att du kan bo kvar och få den här spetsutbildningen. Och till sist, hitta incitament för folk att flytta. Och det kan vara ett sätt att till exempel jobba med att skriva av studieskulder om du jobbar i inlandet. Maria, Folkpartiet. Ja. Nu hörs jag. Jo, infrastrukturfrågan är ju oerhört viktigt. Infrastruktur, det måste vi ha. En bra infrastruktur, bra vägar och en bra järnväg och Norrbotniabana också till slut. Vi behöver också det här med kunskap och utbildning naturligtvis. Men sen, jämställdhet. Det är oerhört viktigt. Jag menar, jag blev så glad när jag hörde på Norrmejerier som pratade om hur de jobbar med jämställdhetsfrågorna. Och där så vill jag inte känna, när jag pratar jämställdhet pratar jag inte mångfald. Mångfald är för mig också då att vi ska nyanlända svenskar ska kunna känna att de kan trivas i vårt län och få jobb. Det var ju lite knepigt, men det hörde vi när vi lyssnade på Cecilia och hennes projekt. Att hur kan vi bidra så att afrosvenskar kan få jobb i vårt län till exempel, bara för att prata om en grupp då. Men sen så handlar det också om naturligtvis att göra det lättare för företagen, att förbättra vårt företagsklimat. Hans, Socialdemokraterna. Ja, vi måste ju bli bättre på inbildning faktiskt. Det är ju faktiskt så att vi måste inbilla oss att vi är bättre än vi faktiskt är. För det är ju så att när vi är budbärare av regionen och hur duktig vi är, så blir vi intressantare för andra. Det är ju faktiskt, det finns faktiskt städer i Ryssland och i Turkiet på andra ställen där man inte som entreprenör, innovatör får vara den man är. Och i Silicon Valley har man ju faktiskt lyckats få de här som nu vill skapa och utveckla och skapa jobb. De ryms där, och vi ska skapa en region där alla vill vara och där kompetensen inte kan vara någon annanstans än just i regionen. Och därför är det väldigt viktigt att vi bygger stad och att vi bygger också kultur. Vi ser kulturhuvudstadsårets goda delar i Umeå, där fler och fler faktiskt vill komma till Umeå. Och det här skapar också tillväxt. Så att vi måste jobba mer med inbildning. Vi är bättre än vad vi är. Mm. Robert, Miljöpartiet. Ja, precis. Nej, men jag kan ju bara instämma i nästan allting som alla andra tidigare har sagt. Men ska jag ta på mig, jag är ju landstingspolitiker, så att, ska jag ta på mig de glasögonen, så det här är ju ett problem som vi redan brottas med idag och kämpar mycket med. Och det är klart att ser vi framåt, vi fick ju se det igår också här, så är det här ett bekymmer som kommer bli ännu större. Och det är klart att det som är min vision eller vår vision också, det är ju lite grann att hur kan vi i landstinget i det här fallet då bidra till att göra en attraktivare region. Och en del på den här vägen, det är att vi först själv också blir en attraktiv arbetsgivare och sen kunna vara en motor. Och vi är också beroende om vi ska kunna behålla den personal som vi har idag, men också attrahera nya. Så det är klart att vi behöver ha en region som är stark och som är positionerad, inte minst mot övriga regioner. Så att kunna vara en motor, att i det här fallet och landstinget kunna vara en motor, det ser jag som en möjlighet. Mm. Edvard, Moderaterna. Ja, tack så mycket. Och nu ska jag säga, nu var den här igång också. Jag tror att ska vi prata kompetensförsörjning, ska vi prata det som finns bakom det begreppet, och det är människor.
Det är människor det handlar om. Människor ska vilja bo och leva här uppe i Norrland. Och några har varit inne på det. Det handlar om en del saker vi kan göra regionalt. Och det är att bygga bra, attraktiva städer dit många människor vill flytta. Det är ett sätt att behålla kompetens i Norrland. En annan del, Anders var inne på det med flera, det handlar ju om den nationella politiken. Det vill säga att vi fortsätter att stötta från regeringshåll kulturhuvudstadsårssatsningen till exempel. Se till att vi har jobbskatteavdrag så människor faktiskt får behålla lite av det de tjänar ihop. Det är en annan del av det som gör att människor är kvar. Europas högsta reallönutveckling under de sista 8 åren. Ja, det har betydelse på den nationella delen för att människor ska vilja stanna, jobba och bygga sina liv i vårt land. Och vi måste bli bättre då i Västerbotten, i den nationella kontexten, att konkurrera om att människor ska vilja bygga sina liv här. Så det är vår gemensamma uppgift och många gånger samarbetar vi bra kring de här frågorna. Men vi kan bli ännu bättre och det är ju en sån här övning ett exempel på. Mm. Jag tänkte på det, Hans, du fokuserar på det här lite grann med stad och bygga stad, så du Anders, du var inne på inlandet direkt och tog ett inlandsperspektiv. Är det här en problematik att det är två olika typer av problem? Är ni så att inlandet och mer glesbefolkade delar och ett annan problematik exempelvis i Umeå och Skellefteå? Hur ser ni på det? Är det svårt att ha en regional samordning i de här frågorna? Hans? Ja, alltså jag tror man måste ha både och. Jag tror inte man kan säga nej till det ena och ja till det andra, utan vi måste jobba på bredden. Och som jag sa tidigare så måste vi locka hit fler. För vi vet ju att ungefär 39 000 går i pension och det är väl 29 000 som tillträder, vilket gör att vi kommer en arbetskraftsbrist. Och om inte minst landstinget som behöver rekrytera, var det 4 700 styckna snart. Och vi måste bli fler i länet. Nu har vi en positiv trend. Men jag tror inte vi kan säga eller ja nej till storstad eller landsbygd. Vi måste jobba på alla ben och vi måste som region bli intressantare. Och här ser vi också att Lycksele växer sig ganska starkt också, vilket är jättepositivt. Så vi måste hjälpas alla åt. Så jag tror det handlar väldigt mycket om samverkan, att dra åt samma håll, att ha näringslivet som hjälper till med uppdragsstyrd vuxenutbildning, att man drar ihop det här och att vi hjälps åt. Så jag tror det behövs väldigt mycket innovationer för att flytta fram positioner i länet. Mm. Mattias? Det finns ju många problem här. Det ena är ju liksom vi har en kombination med ett antal människor som är arbetslösa och har varit ganska länge, som vi inte får att gå någon utbildning eller göra någonting annat för att komma ur det där, va? Och jag har väl svårt att tänka mig att det finns så många länder där det har fler möjligheter än Sverige att omskola dig, va? Och sen har vi ett annat dilemma. Det är ju, som jag ser, det är ju de som går gymnasiet. Därför att i min uppfattning är att i väldigt hög utsträckning så idag väljer man en linje som man vill gå på gymnasiet. Man väljer vad man vill utbilda sig till med ganska liten koppling till om det finns jobb efteråt. Så att vi har ju ganska många som lämnar gymnasiet som liksom inte är anställningsbara, därför att de har, jag menar, vi utbildar betydligt fler kosmetologer i länet än vad som egentligen det finns en arbetsmarknad för. Även så att, behöver. Så att det är liksom, det där har vi ett dilemma. Hur gör vi för att de som passerar gymnasiesystemet ska kunna gå och ta de där 4 700 jobben som landstinget behöver? Mm. Lennart? Det finns, tycker jag, flera saker. Det här med kosmetologer är ju intressant för jag och du, tror att det kanske behöver. För det första, när vi pratar om gymnasieutbildning, ska vi veta att utbildning eller bildning tjänar två syften. Det kan inte bara vara att tillfredsställa arbetsmarknadens krav. Alltså, utbildning i sig är för en individ någonting som du skapar bildning och går vidare. Sen den här konflikten eller motsatsställningen mellan kust och inland, den finns ju naturligtvis. Och är klart, där behövs en kompetenshöjning ibland i kustnära miljöer, om exempelvis basindustrins betydelse för Umeå, för Skellefteå. Att vi måste veta vad är det som skapar välstånd och vad är det som skapar utveckling. Annars blir det som diskussioner om det här med elkraft. Det är väl skit att det ska behövas diskuteras om vindkraft, kärnkraft och kolkraft. Räcker inte elkraft? Mm. Maria? Ja, samverkan, det har vi ju pratat om ganska länge, men det är helt rätt som han säger att vi måste bli bättre på samverkan, men vi måste också kunna konkretisera det på något sätt och få några metoder för det. Jag vet att igår, jag var inte här igår, men då var det någon från Örnsköldsvik som hade en ganska bra modell när det gäller lotsa då personen unga mot rätt yrkesutbildning och så här efter skolan, så att näringslivet får dem
de personer som man då så efterfrågar. Sen så känner jag liksom att entreprenörskapet och entreprenörskapsandan är oerhört viktig, och där kan vi göra så vansinnigt mycket i skolan. Och där måste också företagen in mer på ett aktivt sätt. Nu kommer vi ju starta upp yrkesintroduktionsutbildningar där man kan alltså gå då som ung på en arbetsplats och få sin introduktion där och dessutom sin teori. Så att det finns ju olika vägar att gå med lärlingsutbildningar och annat. Jag måste bara säga det också när jag pratar mångfald, jag nämnde det. Alltså jämställdhet är en sak och mångfald är något annat. Nyanlända svenskar till exempel. Men vi får inte heller glömma personer med funktionsnedsättning. För jag tycker att där finns en hel del att göra kring attityder och värderingar. Vi vet att det finns många unga människor med funktionsnedsättningar som sitter hemma och kan bidra på många olika sätt, men de efterfrågas inte. Och där har vi ett oerhört stort förbättringsarbete att göra. Mm. Anders? Ja, vi får ju aldrig hamna i läget att ställa inland mot kust, storstad mot mindre samhällen. Utan vi ska ju nyttja dynamiken som finns i det här. Umeå är ju jättebra på det viset. Vi har ett universitet, vi har Norrlands universitetssjukhus. Men vi har en massa folk där som vill göra en massa andra saker än bo i staden. Hemma har man ju jätteberoende av att umeåbor åker dit, verkar där, bygger sina stugor eller är där och turista. Och den här näringen skulle vi kunna utveckla än mer i hela länet. Och det andra som jag aldrig har begripet, det är ju varför forslar vi hela tiden vår skogsrågvara osågad i stort sett från inlandet ut till kusten för att hanteras. Varför kommer vi inte fram och kan förädla på plats? Det måste ju minska dels transportkostnaderna och dels så skulle vi ju få upp arbetstillfällena rejält i inlandet. Och det där är en gåta för mig varför vi inte har kommit fram där. Mm. Edvard? Ja, det som jag tror, nu har flera varit inne på det, men det som förenar alla döende regioner runt om i världen, det är att man bekrigar varandra inom regionen istället för att se hur kan vi bidra och hjälpa till och hjälpa varandra. Ibland får vi en släng av det även i vårt län, det vill säga att man ställer Umeå kusten mot inlandet, och det är nog så att vi allihopa är lika goda kålsupare där, men allt det bidrar till är egentligen bara att försvaga vår region som helhet. Vi ska dra det här tillsammans. Och Umeå är precis lika beroende av det som finns runt omkring, vice versa. Och det är där vi ska jobba. Sen tänkte jag säga det också, att det finns ju också faror som vi måste bekämpa tillsammans. Vi har speciella utmaningar. Vi har långa avstånd. Det är viktigt med fungerande flygförbindelser. Flera har varit inne på infrastrukturens betydelse. Vi ska ha goda flygförbindelser, bra standard på vägarna, se till att järnvägar fungerar. Allt det här bygger också vår konkurrenskraft. Och där finns det faror. Det finns de som vill göra det dyrare att transportera våra råvaror från Norrland. Och det kommer givetvis att drabba jobb och tillväxt och möjligheter att bo i vår del av landet. Det ska vi se till att motarbeta härifrån. Mm. Robert? Ja. Sen tror jag att vi får nog ta en liten och ha en liten smula och gnutta självkritik och kritik också. Alltså det är ju lätt, det vi är ganska duktiga på, det är att problematisera. Det här är ju inget nytt fenomen. Man skulle kunna se det som ett stort hot, men det är också en enorm möjlighet. Och det är det här med att istället, nu har vi ju en jättebra tillfälle när vi samlas så här, men att på något sätt gå från ord till handling också. Alltså vi måste formulera den här gemensamma bilden, alltså självbilden, vars vi vill befinna oss som region också. Så att det är den ena delen i det hela. Och sen måste vi, och det har vi alla möjligheter att göra, och det var lite av min poäng i inledningen, det är att vi kan gå tillbaka till vår kammare och verkligen se, men vad gör vi då egentligen? För klart, problemen ser vi. Men vad gör jag när jag kommer hem till landstinget, när du är nere i riksdagen, Edvard? Alltså hur kan vi lyssna? Och det kommer också innebära att vi måste våga satsa. Och då pratar vi både ekonomiska resurser, men också då dra åt samma håll. Och vi måste också formulera en tydlig bild av vart vi ska komma. Då tror jag att vi kommer en bit på vägen, men mer verkstad och mindre problematiserande. Hans? Ja, alltså regionen behöver ju de fyra K:na. Kompetens, kommunikation, kultur och kvinnor. Har man inte de här fyra benen att stå på, då kommer inte regionen att lyckas. Och det ser vi ju i många kommuner, att vi inte har de fyra K:na. Sen skulle jag vilja sticka ut och vara tydlig med att vi måste utöka regionen. Och jag vill ju att vi ska bli en arbetsmarknadsregion med Vasa. Drar man en cirkel runt Västerbotten och Vasa, så pratar vi flera hundratusen människor, fler än vad vi är idag. Vi pratar kompetens. Man har alltså i Vasa har man 6 yrkeshögskolor. Man har ett universitet. Och man lyckas väldigt bra där. Och jag tror att utbildning är en nyckelfaktor för att vi ska utveckla regionen. Men också få kommunikationen från Finland ner till Ryssland, eller till Ryssland och så ner till Asien och så till Norge. För jag tror att kommunikationen här är oerhört viktig och central, och därför är det viktigt också att vi får en båt för att stärka regionen. Men som sagt, regionen behöver de fyra K:na. Lennart? Ja, först tycker jag, när vi
pratar kompetensutveckling ska vi klara av det som är svårt, att hålla alla tre hållbarhetsmålen i luften, alltså både ekologi, ekonomi och social hållbarhet. Sen när vi alla pratar om någonting som är, alltså samverkan, det pratar vi alla om, va? Och där är det ju faktiskt någonting vi kan göra någonting konkret åt egentligen imorgon. Alltså skapa tydliga forum där man faktiskt sätter sig ner och utarbetar konkreta planer. Jag vet att det pågår, men jag vågar påstå att det är rätt spretigt. Alliansregeringen börjar ju att lägga ner frågan om branschsamtalen. Det tog man ju bort som egentligen sin första åtgärder. Jag tror inte att det var illa ment, men jag tror att det är dags att vi, när vi pratar samverkan, går från ord till handling. Här måste företag, fackföreningar och offentliga aktörer sätta sig faktiskt ner på samma ställe och definiera vad är det som vi ska göra, och sen också avsätta medel för att faktiskt göra det. Det tror jag är konkret. Edvard? Jag tänkte säga det. Jag har jobbat en del med de frågorna. Jag fick komma hit förra året på Mötesplats Lycksele och prata lite om det. Och det är, hur uppfattar andra människor i Sverige och runt om i världen Norrland? Och den biten tror jag vi behöver jobba betydligt mycket mer med. Och det här kan vara en av de delarna i det. Det vill säga att där måste politik över parti- och blockgränser, näringsliv, alla människor måste vara med och inse att vi är ambassadörer för vår del av Sverige och vår del av världen. Och om den bilden som idag fortsätter att vara den förhärskande, då kommer vi ha ganska stora utmaningar att locka till oss långsiktigt kompetens till den här delen av Sverige. Och det man kan se är vilka bilder visar media, det vill säga public service. Vad är det för tv-program man sänder från Norrland, de lokala tv-programmen som visar hur livet i Norrland ser ut. Det är en del av verkligheten, men det är absolut inte hela verkligheten. Där måste vi bli mycket, mycket bättre på att berätta om det riktiga Norrland. Det är helt fantastiskt underbara med alla företag som faktiskt växer så det knakar. Den bilden ska vi berätta om, och det är den bilden vi gemensamt ska berätta om i omvärlden. Anders? Konkreta exempel är alltid bra. Jag var besökte Dorotea Mekaniska och tittade på de här som gör vassklippare och lite sådana grejer. Och frågade liksom, hur går det med er kompetensförsörjning? Och de sa, ja men det går ganska bra. För att de söker ju inte inom bara Sveriges gränser, utan de går utanför och söker i Polen och andra länder. Och får ju folk som kommer faktiskt, ingenjörer som är väldigt duktiga, för de behöver ju en väldig spets på vissa saker. Det tar en stund att köra in dem, men de är väldigt arbetsvilliga och så vidare. Så att här kanske vi måste tänka lite mer utanför boxen. Och du Maria var ju inne på det här med mångfald, men även våga söka de här spetskompetenserna i andra länder och fånga in dem. Och i högst flux så kanske vi har strömmar som går åt andra hållet från andra länder och kommer in och bidrar till landets, men inlandets utveckling. Jätteviktigt och ett bra exempel på hur man kan jobba. Maria? Lennart pratade ju om det här med att vi ska försöka samverka och också ha ett samråd parterna emellan. Jag sitter ju i socialutskottet i riksdagen, och där har vi i alla fall på nationell nivå en plattform med parterna kring hur vi ska jobba med även då det här med alternativ i vården till exempel. Så det är ju en modell där vi har tagit in olika parter, både facken och med arbetsgivare och då riksdag, regering. Och det är ett bra initiativ tycker jag. Sen så kan vi tycka att det här med företagande och samverkan, det är viktigt. Men jag tycker vi pratar lite för lite om vars kvinnorna ska komma in i det här. För att vi har en del att göra som beslutsfattare. Vi behöver titta på hur många kvinnor som står på scenen just nu, eller om man nu kollar upp såna här saker. Va? Det brukar vara tyvärr lite brist på kvinnor. Och vi kan nu inför kommande val också rekrytera kvinnor i de tekniska nämnderna, i bolagsstyrelser och annat. För det finns en hel del att göra på det området. Men sen handlar det om det här med kvinnligt företagande. Alltså hur ska vi få kvinnor att våga satsa på företag? Vi har haft jättehärliga exempel här nu under dagen. Men det känns som att vi där finns det en hel del att göra. Hur kan vi lätta bördan? Kvinnor tar alldeles för stort ansvar och så vidare. Vi har mycket att göra på nationell nivå, men vi kan också göra det regionalt. Sen så när det gäller Kvarken, trafiken och så kan vi tycka att eftersom vi vet att landstinget framöver, det kommer att saknas ungefär 425 000 personer som ska jobba i vård och omsorg när det blir en allt mer åldrande befolkning. Och det är klart att det är inte så dumt att ha flera arbetsgivare att välja på. Men samtidigt att landstinget och kommunerna har ett bra arbetsgivarmärke, så att man känner att det är attraktivt att söka de här tjänsterna. Ni kommer in på det, flera av er, lite mer och mer det här hur man ska få framförallt kanske unga kvinnor och vilja flytta och jobba till Västerbotten. Tiden går, vi har tid för en liten avslutningsrunda, så vi går in på den frågan direkt. Robert, du får börja. Ja,
jag tänkte precis anknyta till det lite grann vi hörde igår, men jag tyckte det var fantastiskt att höra på underbara Klara när hon berättade om sin bloggande resa. Men jag skulle bara vilja säga det, att på samma sätt, där pratar man ju om nätidentitet, alltså att man kan skifta det. Och det tänker jag är en sån sak som vi verkligen måste påminna oss om vi nu ska få verkstad. Det är ju den identitet som vi paketerar, som du var inne på också, alltså hur vi säljer oss själv. Alltså, för att ta nu landstingets utmaningar i det hela. Så det är klart, en sak är vad vi gör, men alla vill bo i ett vinnande län. Alla vill vara med en vinnare. Så att bilden av Västerbotten, för att välja att flytta hit, ta med sig sin sambo eller maka eller make och allting, den bilden. Och det där känns ibland som en ganska lågt hängande frukt. Alltså bara med alla sociala medier nu, bara vi har en tydlig strategi vilken bild vi ska visa av Västerbotten, och så skulle vi alla kommuner, landsting, alla jobba åt samma håll, inklusive näringslivet. Så bara den bilden tror jag skulle underlätta rätt mycket. Mm. Mattias, vad säger du? Nej, men det är lite intressant. Vi kommer in just på behovet av kvinnor. Och jag läste någonstans att de enda områden eller regioner i världen där du har en långsiktig tillväxt är de områden dit unga kvinnor väljer att flytta. Och då kan man ju fundera på, tänk om vi gjorde så att vi styrde om alla beslut i Västerbotten, så att alla beslut som inte gör vår ort eller vårt län mer attraktivt för unga kvinnor att flytta till, de ombereder vi oss. Utan vi fattar bara beslut som gör Umeå eller Lyx eller Sorsele eller mer attraktivt för unga kvinnor. Det ska vara intressant att se vad som ska hända på 5 år då. Mm. Lennart? Ja, jag själv håller på med en av de mest machobranscher som finns, nämligen gruv- och mineralindustrin. Så det är klart, det har man en del utmaningar om jämställdhetsfrågor. Samtidigt som är nyckelfrågor. Men vi får, när vi diskuterar jämställdhet, som jag håller med dig, en helt avgörande orsak till om vi ska skapa någon form av attraktiva livsmiljöer. Sen måste vi se åt andra hållet också. Hur gör vi vård och omsorg attraktiv för killar, för män också? Va? För vi behöver jämställda arbetsplatser, inte bara inom industrin. Jämställda arbetsplatser behövs också inom vård, skola och omsorg om du ska få den här dynamiken som driver arbetet framåt. Så ibland glömmer vi den biten när vi pratar jämställdhet. Mm, Anders? Alltså attityden till företagande är ju grunden, och här kanske vi har en hel del att lära i hela Västerbotten. Och varför inte, det är ju svårt kanske att ta de här stora stegen på en gång. Varför inte landstinget, varför inte kommunerna, där det går, släpp loss företagandet inom den offentliga sektorn. Släpp loss det och låt folk dra igång vårdcentraler och annat där det går, eller egna förskolor. För vi måste komma dit hen att steget inte blir för långt att starta företagarna, och det offentliga måste signalera. Det är jätteviktigt med företagande. Vi är beredda att satsa på det. Vi är beredda att stötta upp det. Och vi är beredda att släppa en del av de tjänster som nu går i monopolet. Jag tror det är jätteviktigt. Mm, Maria? Ja, hur vi ska få mera unga involverade. Alltså det handlar ju om också att ha en dialog och få in ungdomar i påverkansprocesserna ute i våra kommuner och i landsting. Det är ju oerhört viktigt. Hur delaktiga är de i den processen? Och där kan jag tycka att det finns vi brukar prata om åldersdiskriminering, då pratar vi årsrika, alltså äldre. Jag skulle också vilja säga att det finns en diskriminering mot yngre. Och det är någonting som vi måste tänka på. Och sen är det ju företagandet att göra länet attraktivt. För jag menar, vi kan inte, som du sa Robert ändå, vi kan inte bara titta på en liten ruta, utan vi måste, det är ju ansiktet utåt som gäller. Mm, Hans? Ja, alltså jag pratar ju om de 4 K:na här, jag tror det är väldigt viktigt. Sen tror jag ju det att våga kittla våra ungdomar att se längre och se högre. Alltså redan i skolan, vi har ju något som heter Umevatoriet i Umeå, där ett Science Center Light. Ja, men man får titta på lite stjärnor och så vidare. Och när man får de här ungdomarna, att barn att komma ut från den här anläggningen där man säger att man ska bli forskare, man ska förändra världen och så vidare. Ja, man såg ju ett korn. Jag tror vi måste så fler korn att våga se längre i länet. Vi behöver inte alltid göra det mor och far har gjort, utan vi kan faktiskt titta länge. Och det här är utbildningen, kompetensförsörjning och en tillåtande stad, ett samhälle, oerhört viktigt. Och det är det vi ska skapa. Och jag tycker att vi är en bit på väg när det gäller Region Västerbotten, att vi börjar på att prata ihop länet och våga satsa på framtid. Så det ska vi fortsätta med. Mm, Edvard? Ja, hur vi ska få unga kvinnor och välja att bo kvar i vår region handlar ju i första hand om att faktiskt ställa frågan till alla de som provar sina vingar och far ut någonstans i världen. Fråga dem varför gör de det. Och väldigt ofta handlar det om studier. Det handlar om möjligheter till jobb. Möjligheter att göra karriär. Bo i en miljö som är väldigt mycket större än den man kommer ifrån. För att träffa fler människor. För att få odla sina intressen.
Väldigt mycket av det är svårt att fånga i små orter. Tyvärr är det på det sättet och det är vår utmaning. Vi måste ha en stor stad i Norrland som åtminstone kan fånga en del av dem på vägen ut. Och framförallt attrahera en hel del av dem som är på väg tillbaka. Sen kan man komma ut vidare i regionen. Men det tror jag är den första lärdomen. Fråga människor, varför väljer man att lämna regionen? Det är också vår utmaning. Skapa den typen av miljöer som gör att de inte får eller åtminstone vill komma tillbaka efter några år. Mm. Det tror jag är vår utmaning. Stort tack för att vi fick komma. Ja, vänta, vi har tid med en avslutande fråga faktiskt. Och jag tänkte på, ni har nämnt ordet självbild flera gånger och Erik Bergqvist var inne på det också i sitt anförande här nyss. Jag tänkte, för vi ska avsluta med en positiv ton här, så med två, tre ord bara. Om ni träffar någon från något annan del av landet som undrar, ska man verkligen flytta upp hit och börja jobba när man kanske kan få jobb någon annanstans? Vilka är era bästa argument? Kort. Edvard, du får börja. Umeå. Robert. Ja, det var bra sagt. Nej, men alltså, jag ska säga det är, här finns allt. Alltså, det är Sveriges bästa region och vi jobbar på det och kommer bli ännu bättre. Hans. Tillåtande. Maria. Öppet. Anders. Dynamiken mellan kust och fjäll. Lennart. Rik del av världen som ni är snälla får vara med och ta del av. Mattias, du får sista ordet. Jag har varit otacksam. Nej, men det är väl egentligen de oerhört öppna och vänliga människorna. Med det så ber vi att få tacka för oss. Tack för att ni lyssnade. Tack.